Hur du rengör och sköter om din AirSense 11 Dra alltid ut kontakten innan du rengör apparaten och se till att alla delar är torra innan du kopplar in den igen. Demontering Var försiktig när du hanterar befuktaren eftersom den kan vara mycket varm. Låt värmeplattan och eventuellt kvarvarande vatten svalna i tio minuter. Fatta tag i behållarens övre och nedre del. Tryck varsamt och dra bort den från apparaten. Öppna behållaren och häll bort eventuellt kvarvarande vatten. Tryck ihop manschetten på luftslangen och dra försiktigt bort den från apparaten. Håll fast i luftslangens manschett och masken och dra sedan försiktigt isär dem. Koppla loss luftutsläppet på apparatens insida genom att trycka på klämman. Ta bort kopplingen genom att dra ut den genom uttaget på baksidan. Daglig rengöring Töm behållaren. Torka den sedan med en ren trasa. Låt torka skyddad från direkt solljus. Innan användning, fyll behållaren med vatten. Varje vecka Tvätta behållaren, luftslangen och luftutsläppet i varmt vatten med milt diskmedel. Delarna får inte rengöras i temperaturer över 55 grader. Skölj varje del noggrant i vatten. Låt dem torka skyddade från direkt solljus. Torka av apparaten med en torr trasa. Kontroll Inspektera regelbundet behållare, luftslang och luftfilter så att det inte finns skador. Kontrollera behållaren. Byt ut den om den läcker eller är sprucken. Byt även ut den om tätningen är sprucken. Ta bort rester av vit kalkavlagring med en lösning som består av en del vinäger med nio delar vatten. Skölj med rent vatten. Kontrollera luftslangen och byt ut den om det förekommer hål eller sprickor. Kontrollera luftfiltret och byt ut det var sjätte månad. Byt ut det oftare om det är trasigt eller om det täppts till av smuts eller damm. Byt ut luftfilter. Öppna filterlocket och avlägsna det gamla filtret. Placera ett nytt filter på filterlocket och stäng sedan. Se till att filtret och filterlocket alltid sitter på plats för att hindra vatten och damm att tränga in i apparaten. Filtret kan varken tvättas eller återanvändas. Montering. När behållaren, luftslangen och luftutsläppet har torkat kan du montera ihop delarna igen. Du börjar montera ihop RSENS 11-systemet genom att hålla luftutsläppet med tätningen riktad åt vänster och klämman riktad framåt. Se till att luftutsläppet är korrekt riktat och för in det i uttaget. Kontrollera att det är korrekt insatt. Koppla fast luftslangen på baksidan av apparaten. Öppna behållaren och fyll den med rumstempererat vatten upp till maximal vattennivå. Stäng behållaren och för in den i apparaten. Koppla den fria änden av luftslangen till masken.